Hej och varmt välkomna till presentationen från Tomhand till Guldhand. Där ska jag, Roger Sandgren, kommunikationsansvarig på Tillbygg, berätta om hur vi gick från inget internet alls till att idag ha ett modernt sånt som är en självklar del av vår internkommunikation. Jag kommer berätta lite kort om den resan och i slutet också visa lite hur vårt intranät ser ut idag. Och hur jag ser ut, det ser ni uppe till höger. Eller i alla fall så jag såg ut för ett år sedan när jag tillsammans med Charlotta Ivansson från vår samarbetspartner Soleil tog emot guldhanden under Sightvision-dagarna. Gissningsvis är det inte så många av er som känner till vilka Tillbygg är, så jag tänkte jag inleder lite kort med en presentation av vad vi är för företag och vilka som jobbar här. Vi är en byggentreprenör som bygger bostäder, kontor och olika typer av samhällsfastigheter till både privata och offentliga bolag. Vi har kontor i Stockholm och Uppsala idag. Omsätter omkring 700 miljoner kronor men med en målsättning att nå 1 miljard i omsättning till 2023. Och har idag 140 anställda. För att ni ska förstå våra förutsättningar lite bättre med att bygga ett intranät så kan det vara bra att veta lite om de här 140 anställda. Av dem är cirka 60% tjänstemän, vilket är alltså personer i våra stödenheter men också i platsledningen ute i de olika projekten. Så platschef, projektchef, entreprenadingenjörer med mera. Cirka 40% av vår arbetsstyrka är yrkesarbetare. Och det är alltså personer som jobbar endast ute i produktionen egentligen, som snickare, murare, betongare med mera. Bra att veta där, det är ju att de har en dator att dela på i fikarummet, men de är ju normalt sett hänvisade till sin mobiltelefon för att läsa mejl och ta del av information på vårt intranät. Som byggbolag är vi ju väldigt produktionstunga och förutom de två fasta kontoren då som vi har i Stockholm och Uppsala så har vi ju alltid en massa olika projektkontor. Det kan ju skilja sig väldigt mycket från vilken typ av projekt vi har för tillfället och tid på året. Men man kan räkna från en 20 projektkontor och uppåt. En annan bra sak att veta det är ju att de som jobbar ute i produktionen ska ju både sitta vid datorn men också väldigt mycket ute på själva byggarbetsplatsen. Så därför är ju tiden vid datorn, det är ju väldigt viktigt att den är så effektiv som möjligt. Att man inte behöver ägna så mycket tid att leta dokument eller svara på onödiga mejl och så vidare. Och med den bakgrunden så tänker jag att vi hoppar in direkt på vårt arbete med intranätet. 2018, i mars 2018 så föddes idén i samband med att vi bytte vår externa webbplats. Vi började fundera på om vi skulle ha ett intranät eller inte. Som kommunikatör så känns ju det som en självklarhet och en förutsättning. Men samtidigt så ville vi inte bygga någonting utan att vara säkra på att det verkligen fanns ett behov i företaget. Så vi började med att 2 månader senare skicka ut en enkät till hela företaget med 69 frågor. Där vi helt enkelt ställde den typen av frågor som skulle avgöra om vi behövde ett intranät eller inte. Och det var ganska tydligt att det behövdes en kanal eller en plats där vi kunde dela information, kommunicera med varandra, informera om vad som händer om olika projekten. Men också en plats där det är lättare att hitta dokument, hitta rätt dokument, olika manualer, rutiner med mera. Så med den enkäten, med resultatet av den enkäten så tog vi beslutet att ja, vi ska såklart ha ett intranät. Så vi tog med oss resultaten från den, satte ihop en workshop med där alla delar i företaget var representerade och utarbetade det som vi, som i alla fall jag kallar för vår lilla bibel. Och den här bibeln då, som i grunden är en typ av behovsanalys, är det som låg till grund för det arbetet vi hade framför oss. Men det ligger också hela tiden till grund för de justeringar och förändringar och förbättringar vi gör på navet. Om vi inte kan förankra de justeringarna vi gör i den här bibeln, ja då ska vi heller inte göra det. Men det vi kom fram till i alla fall, det var att det intranät vi skulle skapa, det skulle vara den självklara platsen för alla på företaget att få koll på läget. Det var hit man skulle leta sig för att bege sig för att
läsa nyheter om företaget generellt eller om de olika projekten. Det var här man skulle kunna ställa frågor till varandra, hitta rätt rutiner och manualer och få hjälp i arbetsvardagen helt enkelt. Det var viktigt att alla på företaget skulle kunna använda det och man skulle kunna göra det när som helst på dygnet och egentligen var som helst ifrån. Så att den externa åtkomsten från mobiltelefonen, det var ju otroligt viktigt för oss. Ett huvudfokus var ju såklart att den skulle förbättra och effektivisera informationen och kommunikationen på tillbygg. Men det skulle också spara oss massa tid och huvudvärk i form av att, ja, alla vet ju hur det är att leta dokument. Och så hittar man 10 stycken av samma, men man vet inte riktigt vilken som är senast uppdaterad. Det ville vi slippa med det här. Och i slutändan så skulle det spara oss lite pengar också, tänkte vi. Vi gjorde tidigt en kalkyl som visade att vad vi trodde att vi skulle spara i pengar bara på minskat mejlande. Och med den, och då räknade vi ganska lågt, men vi kom fram till att det ungefär skulle bli 800 000 kronor per år. Och så här med facit i hand så skulle jag nog vilja säga att det är betydligt mer än så. Både i minskade mejlandet, men det finns också många andra ställen vi sparar mycket tid på. Jag ska visa ett par exempel lite senare idag. Eller under den här presentationen. Naturligtvis var det också viktigt att intranätet skulle bidra till en bättre sammanhållning och hjälpa till att bära kulturen på företaget. Vi tog också fram ett gäng vägledande ord som vi hela tiden skulle ha med oss under arbetet. Och där var det smidighet, effektivitet, kultur, sammanhållning, samverkan och kunskap. Och för att kunna skapa ett intranät som verkligen gick efter användarnas behov så definierade vi ett antal målgrupper i företaget. Och genom den här enkäten så rangordnar vi dem. Sökaren, det är en person som snabbt vill hitta någonting som de letar efter, men de vet inte riktigt var de ska leta. Ibland vet de vad de letar efter, men ibland är de lite mer osäkra. Egenadministratören, det är en person som vill kunna hantera sånt som rör den egna administrationen utan att behöva fråga andra eller lägga så mycket tid på att fråga andra. Nyhetsläsaren till exempel, det är den lite mer nyfikna personen i företaget som vill veta mer om företaget generellt, men också mer vad som händer om olika projekten eller kanske i hela branschen. Samarbetaren, personen som vill kunna använda intranätet för samverkan och olika typer av kunskapsutbyte. Medan kontaktsökaren är någon som snabbt vill kunna komma i kontakt med någon inom företaget. Förutom att bestämma vad vi ville ha av intranätet så var det också viktigt att definiera vad det inte skulle vara. Det skulle inte vara helt vidöppet. Det finns alltid information som inte berör alla. Och då finns ingen riktig anledning att det visas för alla. Jobbar du som tjänsteman så behöver du inte ha all information som går ut till våra yrkesarbetare. Det blir lite lättare och lite luftigare intranät helt enkelt. Sen kan det ju också finnas chefsidor som helt enkelt ingen förutom cheferna ska ha tillgång till. En farhåga som fanns, det var ju att vi skulle använda det här intranätet för att ersätta de fysiska mötena. Men det var vi ju väldigt noga med att så ska det inte vara, utan det ska ju vara ett komplement till det. Och i vissa fall så kanske det kan vara så att du kan ersätta det, men det är fortfarande viktigt med de fysiska mötena för oss. Det är viktigt att intranätet inte blir allt för mastigt och packat med moduler. Det ska vara lätt att hitta runt. Du ska inte packas med massa information som inte riktigt är till någon nytta. Och det där är ju också någonting som vi har tagit väldigt stor fasta på. Vi lägger inte till någonting som ingen har någon nytta av. Utan varje gång man ska bygga en ny sida så ska man ta sig en funderare. Vem är det som ska läsa det här egentligen och varför ska de läsa det? Ja, vilka framgångsfaktorer har vi sett i det här? Och vad är det som har gjort vårt intranät? Dels omtyckt bland medarbetarna, men också vad var det som gjorde att vi vann guldhanden egentligen? Ja, en sak är ju såklart att vi hela tiden analyserar. Vi mäter, vi tar reda på behoven. Vi analyserar hur vi ska gå tillväga. Vi analyserar när vi har genomfört de olika förändringarna. Och vi analyserar om vi verkligen behöver ha kvar det eller inte.
Så det är hela tiden analys, vi bygger efter behov och sen lite mer analys. Vi hade hela tiden väldigt genomtänkta arbetsgrupper och såg till att det var folk som var representerade från alla avdelningar. I själva innehållsarbetet, ja där är det ju mer de olika stödfunktionerna som har varit med. Och där är det ju personer som då är pedagogiskt lagda, är duktiga på att skriva, men som också har kunnat avsätta lite tid från sina vanliga arbetsuppgifter. För det är ju så, för oss har det ju varit så att alla som har jobbat med det här projektet har ju haft andra saker att sköta samtidigt. Det finns ingen på företaget som har varit helt dedikerad till det här projektet. Inte ens jag. Något som vi förstod att vi skulle behöva för att få igång användandet, och det är kanske extra mycket bland våra yrkesarbetare, det var ju att vi var tvungna att åka på en insäljningsturné när vi väl hade lanserat. Och så vi åkte ut i de olika projekten, bjöd på fika, visade hur navet fungerade, hur man hittade runt, men hjälpte också alla att sätta upp sin profil där man fyllde i sina uppgifter och lade till en bild. Och det gjorde ju att vi fick ett ganska högt användande redan från början. Det finns en naturlig nyfikenhet, men man måste också hjälpa till i arbetet för att man ska komma igång. Något som jag tycker har varit väldigt lyckat, det är att vi har haft, eller har väldigt många redaktörer som kan skapa nyheter på intranätet. Det tycker jag skapar en lite mer äkthet, vilket gör att det blir lite roligare och lite mer intressant att läsa nyheterna. Det är okej att bilden inte är knivskarp, att grammatiken inte är helt korrekt, det kan finnas lite stavfel och annat som bara gör att man förstår att den som har skrivit det också verkligen är avsändaren. Är det en kommunikatör som skriver det så är det lätt att allting blir lite för korrekt helt enkelt. Vi är också noga med att ha återkommande utvärderingar. Sen lanseringen så har vi skickat ut 4 stycken enkäter. För att dels se om vi är på rätt väg, men det kan också vara att vi utvärderar en liten del av själva intranätet. Nu senast skickade vi ut något för några veckor sedan som hade lite fokus på användarvänligheten. Och där har det visat sig att ja, vi har lite att jobba på när det handlar om söket som vi har tappat lite. Så det måste vi skruva på. Vi har tillsatt en intranätsgrupp som träffas var tredje månad för att analysera statistik, men också att diskutera inkomna förslag. Vi kanske har egna förslag och pratar om hur vi ska arbeta framöver. Något som har varit väldigt framgångsrikt för oss är också det här med att vi verkligen har tänkt till på strukturen och har så få klick som möjligt. Samtidigt som vi jobbar med genomgångssidor, vilket lätt då kan innebära något extra klick, men det har också skapat en väldigt stor tydlighet i de olika sidorna och är lätt att hitta runt. Och det är medarbetarna väldigt nöjda med idag. Vi har ju också sett till att ha, i den mån det går, en policy kanske inte alltid är så lätt att skriva enkel, men generellt så är innehållet väldigt enkelt och vi jobbar också mycket med videomanualer för att vi tar till oss information på olika sätt och just de här videomanualerna, de är ju väldigt omtyckta och förenklar vardagen för alla medarbetare egentligen. Ja, cirka 6 månader efter vi lanserade så skickade vi ut en enkät för att bara utvärdera för att se om vad tyckte man egentligen om navet. Hade det skett någon förändring i informationsflödet, kommunikationsflödet med mera? Och det var ju ganska det är rätt tydligt resultat att en bit över 90% tyckte att informationen från ledning och stödenheter hade blivit mycket bättre eller bättre. Det var betydligt enklare att finna dokument och information än vad innan. Och det övergripande omdömet av navet var att ja, 93% så tyckte att det var bra eller mycket bra. Så det var ju väldigt, väldigt roligt resultat. Och vad har vi gjort då för att hålla oss till budget som ju var väldigt begränsad? Ja, jag har ju tjatat lite om det, men det är det här med att utgå ifrån behoven. Släpp prestigen. Det behöver inte vara det coolaste, fräschaste, häftigaste intranätet. Utan vi utgått ifrån vad medarbetarna behöver och så har vi kört på det till 100%. Sen kan det hela tiden ske förändringar, att man vill testa någonting nytt eller att det kommer upp nya behov. Men ta det allt eftersom.
utgå ifrån de behoven som finns där och då just nu. Och inte efter vad du tror kommer finnas om ett år. Så vi har ju gjort det väldigt, väldigt enkelt och vi har gjort väldigt mycket själva. Det har ju såklart ställt krav på att vi har varit tvungna att vara väldigt strukturerade. Särskilt med tanke på att alla personer som har varit involverade har också haft väldigt mycket andra saker att göra samtidigt. Så skaffa ett bra projektverktyg och få med alla på banan. Jag tycker ju heller inte att man ska skämmas för att sno idéer. Låna en funktion och anpassa den efter din verksamhet och dina behov. Men gör du det så också schysst med att dela mer av dina egna. Jag visar jättegärna upp vårt intranät för alla som vill. Och jag har haft flera stycken förbi som har fått titta på våra funktioner och hur vi har byggt upp det. Och vad våra lärdomar som vi har dragit av det. Så att, ja, bjud på er själva och era kunskaper helt enkelt. För oss är det också väldigt viktigt för att kunna hålla nere kostnaderna både i själva utvecklingen från början men sen också när vi gör de här förändringarna och justeringarna att vi hela tiden funderar i flera steg. Är det här verkligen någonting som vi har nytta av och glädje av? Och det gör vi alltid innan vi skickar iväg det till en byrå. Så det är inte så att någon kommer på en idé och så skickar man direkt iväg det till en byrå. För då är ju alltid risken att nej, det föll inte ut i så god jord och sen så drar man tillbaka det och så har man fått en större kostnad för någonting som du har haft ute i 2 veckor. För oss har det också varit viktigt att utbilda och inspirera personalen. Och det är ju dels för att vi har då sparat in väldigt, väldigt mycket pengar på utbildningstillfällen. Det är ju att vi själva kunnat utbilda. Och vi har också gjort olika typer av utbildningsfilmer som vi har lagt på intranätet, särskilt för redaktörer och så. Sen är det också viktigt då att inspirera folk ute i verksamheten att verkligen använda navet och kanske göra inlägg i det sociala flödet och så. Det gör ju att de i sin tur inspirerar andra att göra detsamma. Ja, nu har jag några få minuter kvar i alla fall att visa hur vårt intranät ser ut idag. Så det tänkte jag att jag ska göra nu. Ja, och där kommer vi in på det. För den uppmärksamma och den som kanske har följt oss kan se att det har skett lite ändringar i utseendet sedan vi vann guldhanden förra året. Och det är framförallt det att vi har, i och med att vi lanserade ett nytt koncept under året så har vi justerat vår visuella identitet och skalat bort lite färger. Så vi är lite mer turkosa idag än vi var tidigare. Jag tänkte att jag skulle börja med att visa någonting som ett par saker som sparar oss väldigt mycket tid. Häromdagen så skulle jag attestera en faktura i vårt ekonomisystem och skulle dela upp den, men jag hade glömt hur man gör. Det jag gör då är att jag springer in på navet och så letar jag hur ska jag dela den här fakturan. Söker på dela och det första som dyker upp det är dela upp rad. Jag klickar på dela upp rad och jag kommer till vår videomanual som vår ekonomiansvariga Johannes har lagt upp. Det här gjorde att jag löste uppgiften på cirka 20-30 sekunder istället för att jag skulle mejla ekonomiavdelningen, stanna upp i mitt arbete, vänta på ett svar, förhoppningsvis få svar på min fråga utan att behöva mejla tillbaka. Men det sparar både mig en väldigt massa tid direkt men också att jag slipper att stanna upp i det arbetet jag håller på med och det sparar ju såklart ekonomiavdelningen väldigt mycket tid. Så att jobba med videomanualer på intranätet eller manualer uttaget som är lätta att söka fram är väldigt effektivt. En annan sak som sparar oss otroligt mycket mejlande det är ju vårt sociala flöde och det hittar vi här. Skriver du någonting på startsidan så delar du det med alla i företaget. Då är det oftast någonting som händer i ett projekt eller du har ett roligt möte eller din konferens eller något liknande. Men skriver man i en social grupp, då riktas det ju bara till de personer som är med i gruppen. Och ett exempel på det, om man scrollar ner lite här, det är ju när receptionen här för några dagar sedan skrev ut information om vår hjärtstartare som vi har köpt in till kontoret. Istället för att hon skulle skicka ut det här mejlet till 90 personer som är så många tjänstemän vi är ungefär, så gick det till de 20 personerna som faktiskt är berörda av det. Bara där har vi ju redan sparat 70 mejl.
Sen kan man tänka sig att 10 personer på ett eller annat sätt svarar tack för informationen eller ja, den här informationen är inte till mig. Då har vi sparat ytterligare 10 mejl. Och alla vet ju att varje gång man skickar ut någonting till en stor grupp så är det några som svarar alla. Så lek med tanken att det är 5 personer som svarar alla. Så 5 personer svarar 90 personer, vilket är alltså 450 mejl. Och genom att lägga till den här informationen då istället i den här gruppen så har du sparat 530 mejl bara på några sekunder. Så man förstår ju hur man lätt man kommer upp i de här 800 000 kronorna i besparad tid varje år. En annan sak som är väldigt smidig, det är sättet vi jobbar med våra profiler. Vi lägger till information och kompetenser och funktioner och sånt bland annat. Så om jag till exempel då skulle behöva hjälp med Excel som inte jag är särskilt bra på. Då går jag in i sökfunktionen, klickar Excel och så får jag upp de personerna som har fyllt i att de är duktiga på Excel i företaget. Som här nu till exempel vår ekonomichef Martin som då här har lagt till vilka kompetenser och funktioner han har i företaget. Och som ni ser här så har han också lagt till olika språk. Och där kan ju också vara jätteviktigt att man behöver hjälp med att översätta eller prata med någon som jobbar i, kanske hos en underentreprenör eller liknande som är bättre på ett annat språk än svenska. Så till exempel om det handlar om polska, sök på polska så får du upp de personerna i företaget som kan polska och därmed kan hjälpa dig med den arbetsuppgiften. Och på så vis så hjälper vi varandra över avdelningarna. Vilket kanske inte alltid är naturligt att man söker sig till Stanislav som jobbar som snickare ute i ett projekt när jag behöver hjälp med en polsk text till exempel. Ja, ska vi se. Jag hinner med lite till tror jag. Längst upp till vänster, så den är ju ganska tydlig, så har vi vår så kallade huvudnyhet. Och den har fungerat väldigt bra för oss. Där lägger vi till nyheter som är lite viktigare för tillfället eller kanske lite extra roliga, något nytt spännande projekt vi har vunnit eller så. De här nyheterna läses mer än vad nyheterna undergörs och det kommer ju se ganska naturligt av att den tar ju mer plats men det blir också en signal till medarbetarna att den här nyheten är lite viktigare. Så att jobba med den har ju varit ju väldigt, väldigt bra för oss. Och det är inte så ofta vi lägger till nya nyheter där utan de ligger där ofta en stund också för att vi vill ju att det ska nå så många som möjligt och alla är inte inne på intranätet precis varje dag. Sen kan det ju vara små saker som gör en ganska stor skillnad i användandet. Det är ju en sak som till exempel att vi har lagt till våra födelsedagar. Det gör att det skapar en sammanhållning. Dels är det ju så att det skapar ett samtalsämne vid fika, i fikarummen. Det gör ju också att ingen glöms bort. Alla blir grattade i företaget. Och det är väldigt viktigt för kulturen har vi märkt. Och det har ju skapat ökat användandet. Alla är intresserade av vilka det är som fyller år idag. En annan spännande sak vi gjorde, eller väldigt nyttig sak vi gjorde några månader efter vi lanserade. Det var att vi märkte att det var väldigt många personer när de hade justerat någonting på en sida att man gick ut med information om det. Så att det blev väldigt mycket information om att man hade uppdaterat något litet som egentligen inte hade så stor betydelse för läsaren. Och då det belamrade flödena lite. Så vi tog Soleils hjälp för att skapa en väldigt enkel modul där vi helt enkelt listar vilka sidor som senast har blivit uppdaterade. Då kan användaren själv gå in och titta och välja att ta del av vilka sidor som har blivit senast uppdaterade och alla sidor som sagt är ju inte så viktiga för alla utan då, ja, man kan lättare själv styra hur man ska läsa saker helt enkelt. Så det har också varit en väldigt bra sak för oss. Ja, jag tror faktiskt inte jag hinner med att visa så mycket mer. Om man vill ha en lite mer detaljerad visning, jag visar gärna hela vårt intranät så är det bara att höra av sig till mig så kan jag ha en liten personlig visning. Men just nu hinner vi som sagt inte så mycket mer utan jag får helt enkelt tacka för mig och hoppas att ni får en riktigt fin dag här på Site Vision-dagarna. Jag hänger kvar här i några minuter för att svara på eventuella frågor. Men till dess så ha det så gott. Tack för mig och hej!